Välkommen Hans Melange. Ja, Melange tror jag det heter. Melange, men det stavas ju Melange. Melange har jag väl trott att det heter, ja. Fast det är en bakåtvända apostrof ovanför A. Ja, just det. Ja, ja. Hans Melange, eller Melange? Melange uppfattar jag det som. Men det stavas ju Melange. Melange föredrar jag nog. Bakåtvända apostrof ovanför A. Ja, jag tänker att jag heter Melange. Så var det. Ja, Melange läser jag det som alltså. Okej. Okay. Ja. Välkommen Hans Melange. Det kan man ju glömma. Varför då? Ja, alltså, nej, men jag har blivit lite osäker på mitt namn sista tiden, förklarar jag själv alltså. Tror jag många med mig har förstått vid det här laget. Ja, så jag kände att något måste hända. Nu menar du då? Ja, Hans, Hans Melange Arns. Hans, Hans Melange Arns. Lite dubbelt upp två för en tänk jag har där. Nu skojar jag ju med. Ja, ja. Jajamän, det här är fullständigt, det vet. Otroligt. Hur menar du då? Ja, det är ju inte så viktigt alltså. Det viktiga, det är ju att Hans. Ja, jag ska tala om för dig, Bengt, att men du, Hans. Ja. Du är medveten om att du behöver någon form av hjälp? Både ja och nej. Okej. Okay. Ja. Hans. Ja. Välkommen Hans Melange. Ja, tack och bock. Kul att vara här. Du har en önskan. Jo, alltså, jag är intresserad av det här med att bli smutskastad, ryggradslös, kölhålad, vanställd. Okej. Okay. En zombie. Zombie? Ja, alltså, det vill jag bli. Bli hjärntvättad alltså. Hjärntvättad? Ja, ja, ja. Och det jag vill, det är att trycka i mig alltså. Den här dopingen. Alltså, det vore riktigt häftigt, tycker jag. Det säger du. Bli med som en, ja, ondskefullt litet köttstycke, alltså utan själ i stort sett alltså. Precis, det här var ju lite grann av ett kinderägg, flera överraskningar i ett. Ja, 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 oj, oj, oj. Men du, om vi ska vara lite konkreta här, varför ringde du på hemma hos mig? Jag är ju ute efter det här att bli spelberoende. Spelberoende? Ja, ja, då, nej, ja, nej, menar jag. Bergtagen av troll. Eller gav? Nej, jag vill bli bergtagen av troll. Så lägg det. Av? Nej, du tror mig inte. Tror inte att jag är med fullt ut på ditt resonemang just nu. Varför ringde du på hemma hos mig? Ja, det är ju svårt att svara på rakt ut, alltså. Mm. Hur ska jag svara på den frågan för att inte vara otydlig? Nej, men du vet ej så här, Bengt, att tron på häxor, det har ju avtagit och det grövsta de sista 400 åren. Absolut. Jag sitter och jollrar i en fåtölj och kissar på mig. Alltså, om jag tolkar det rätt, det handlar om att hitta mål och mening med livet. Åh, nej. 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 Det är så här, Bengt, att i min bekantskapskrets va, så är det otroligt mycket smörkakor. Ja, mamma. Ja, men vad det lider, tänker jag, då kanske jag kan komma att bli en liten solstol. Vad blir det? Ja, vad blir det? Det blir väl en liten solstol. Det skulle vara riktigt maxat alltså. Okej, okay, men ser du inga nackdelar med det här då? Ja, nej. Ja, det har väl, det har väl, ja, det är ju svårt att svara på allt. Jag har mest suttit hemma i soffan och stirra apatiskt i tomma löften dag ut dag in, inte gjort något. Jag menar, ja, men alltså, hela mitt liv, det är en bluff. Jaha. Mm-hmm. Men du vet, det kunde röra om lite grytan, om man säger så. Ska det vara? Ja. Ja. Vilken upplevelse. Men vem skulle kunna vara intresserad av att hjälpa dig med det här? Ja, nu har jag mest knackat dörr och sådär och ja, men jag har väl mest fått tag på sån här första hjälpen medicin. Tråkigt. Ja. Det är ju något annat det. Men du gör det gott nu då, Hans? Missförstå mig rätt. Okay. Nej, missförstå mig fel blir det. Missförstå mig fel. Ja. Missförstå mig bara.
fel. Nu vet jag inte riktigt hur jag ska förstå dig rätt eller fel. Men du har, jag undrar ju mest, varför ringde du på hemma hos mig? Ja, jag är intresserad av att bli gisslan, omyndigförklarad, bli lejonmat. Nej, men lägg av. Ja, alltså att bli utsatt för en häxprocess och bli en kompost. Mm-hmm. Ja, alltså bara bli en sån här kentaur. En kentaur? Ja, alltså, ja. Jaha, och hur har du tänkt att det ska gå till då? Ja, det hade jag inte tänkt på. Det är helt orealistiskt. Nej, alltså jag tror inte att det går. Nej. Nej, men man måste ju få drömma, Bengt. Det är inte så så säg. Hålla drömmen vid liv? Jo. Det är viktigt. Men du, har det gått nu då, Hans? Det har väl gått dåligt, alltså. Ja, knaggligt faktiskt. Det måste jag säga. Mm-hmm. Jag har inte gjort några framsteg alls. Nej. Tråkigt. Inte ett napp alltså. Okej. Okay. Ja, det är tråkigt. Och det tror jag nog är den generella uppfattningen alltså. Där konstaterat ett svalt intresse för det här. Det är det. Ja, ja. Det. Okej. Okay. Tråkigt. Mm-hmm. Ja. Men Lars, ska du sätta hjälp på hand? Gör det nu, va? Den attityden. Ja, nu hänger jag inte riktigt med. Vad då menar du? Ja, alltså, det är ju inte så viktigt. Alltså. Det viktiga är att jag, vad det lider, blir en torrbenhög bakom murbruk och sten. Ja, det var obegripligt. Ja, det vore ju otroligt lyckat. Hans Melange. Ja. Alltid lika intressant. Ja, det kan vara en nackdel, tror jag, verkligen. På vilket sätt då? Ja, för att jag ser ju ut som någon sönder slam sånt kötthög i stort sett, alltså helt makabert, du vet. Jajamän, där har du mig. Hur menar du då? Det är viktigt att man ställer sig den frågan. Det ligger nog mycket i det. Men jo, vad tror du måste göras då? Vad tror du själv kan det vara? Ja, jag vet inte riktigt. Ja, men man måste ju möblera om hela min personlighet, alltså allt jag står för. Ja, slita mig i stycken alltså, fullständigt, så att det blir något kvar av mig till slut. Jaha. Ja, alltså, halta runt i skogen dag och natt, tappa blod. Du vet, jag har ju ingen ork till slut. Jag menar, tala om att komma nära naturen alltså, va? Tack Hans. Groteska, våldsamma som jag vill alltså. Mm. Jag menar, tänk då dyka upp. Tack Hans. Totala kraft fulla, tack Hans, bottenlösa livsångern alltså. Det är våldsamma som jag är intresserad av. Det finns ju både för- och nackdelar med det. Jajamän. Men du Hans? Ja. Låter det lättare sagt än gjort? Ja, dig. Men du Hans? Ja. Jag kan bara önska dig lycka till i jakten på den eller de som fullkomligt vill ödelägga din existens. Ja, alltså jag känner att jag krånglar till det ibland. Det var ju precis det där jag menade. Tack Hans. Vagga fram som något mänskligt monster. Då skulle de titta. Tack för idag. Slita ut ryggraden ur kroppen på mig. Tack Hans. Och till slut man driver runt på gator och torg. Misär. Tack och Hans. Våld som jag vill. Okej, okay, tack för att du ville komma. Tack och bock.